fyra sadelspännena från praktfyndet i Sösdala är bland de finaste föremål man har hittat i den här spännande folkvandringstida fyndet. Och de här spännena som då från början har använts för att hålla fast sadeln på plats, de är ju fyllda av den här detaljrika djurornamentik som har blivit berömd från just det här Sösdala-fyndet. Men tittar man lite extra noggrant på de här spännena så upptäcker man faktiskt att alla är kanske inte lika fina som de andra. För det är nämligen bara två stycken av de här spännena som är original. Och de andra två är kopior som har tillverkats någon gång i efterhand, förmodligen för att ersätta de tidigare spännena som har gått sönder. Och ett av de här originalen, som är, eller kopian vill säga, av spännet där, det är tillverkat i väldigt fin kvalitet, som är lika bra som originalet. Men tittar vi på kopian och originalet av det andra spännet och zoomar oss ner på millimeternivå, så upptäcker man faktiskt ganska snabbt skillnaderna. Och tänkte att vi skulle göra det bara runt hörnet här. Och då är det alltså de här två vi ska titta på. Som man ser här i uppförstoringen, och då är det originalet vi har här och kopian som vi har här, så ser man ju ganska snabbt att det här mönstret med de här ringarna verkar ju på den här kopian nästan helt oplanerat. Och de här fina drakhuvudena ser ju kopian kanske lite mer ut som någon form av uppblåst fisk. Men hur kommer sig då det här då med att de skiljer sig så mycket i kvaliteten? Jo, förmodligen så tror arkeologerna att de här praktfyndet som man har hittat här i Sösdala inte har tillverkats lokalt, utan förmodligen har det importerats hit till Skåne, eller så har någon till exempel krigare köpt med sig det och plockat med sig det hit hem. Så man tror att de här föremålen förmodligen från början har tillverkats i en smedja nere på den europeiska kontinenten, förmodligen kanske Tyskland nära gränsen till det romerska riket. Och den här första kopian som var i bra kvalitet, den tror man förmodligen har tillverkats i exakt samma smedja, för hantverkstekniken är i princip identisk. Men någon gång mellan då den första och den andra kopian har tillverkats, så måste något alltså ha hänt med hästens ägare som gjorde att han inte hade råd eller tyckte det var värt att ersätta den i samma förmodligen dyrare smedja, utan lät då istället någon lite mindre bemedlad och skicklig smed göra ersättningen. Och en teori som skulle kunna förklara det här, det är att hästen och utrustningen från början kanske har tillhört en ganska rik och mäktig hövding, men som sen har gett den här hästen och utrustningen som gåva till en av sina krigare. Ett förfarande man vet förekom under den här tiden, bland annat så finns det omskrivet i Beowulf-kvädet. Och den här krigaren som mottog hästen, han var ju säkert väldigt stolt över den här gåvan, men hade då kanske inte resurserna att ersätta sadelspännet med ett spänne i samma kvalitet när det gick sönder. Och kanske hoppades han också att ingen skulle märka skillnaden när man ändå behöver zooma sig ner på sån här millimeternivå för att upptäcka skillnaderna.